Varmt, varmt välkommen till Framgångsfredag, och idag har vi en gäst med oss. Och vi kommer prata om hur man blir snyggare, sexigare och bättre nu till sommaren. Men också redan nu, idag. För det vi ska prata om är att vara snäll och vara god. En god medmänniska. Och det gör att man på momangen blir sexigare, snyggare. Man mår bättre när man gör andra glada. Idag vill vi att ni där hemma ska börja vara extra trevliga emot människor ni möter som ni inte känner också, utan i vardagen. Går ni på en gata och möter en person, hälsa på den, titta den i ögonen och säg hej hej och se vad du får för reaktion. 99% av människorna blir glada och lyser upp. Och det här gör du? Ja, varje dag. Jag hörde det precis nyligen och jag ska spela in framgångsfredag, så bara, men det här måste du berätta om, det här är bland det bästa jag hör. Men du går alltså på gatan och hälsar på typ alla personer? Ja, alltså om jag möter en och en, inte om det är 10, alltså jag kan inte hälsa bara hej hej, tjena tjena, hej hej. Utan om jag möter en och en, ja. Och alla olika lägen, om du sitter i en bastu, om du sitter i en hiss. Ja. Gå in i hissen, ypperligt tillfälle. Man är två personer instängd. I alla lägen så hälsar du på, eller du pratar med folk i alla de här stängda lägena. Ja, och om personen i fråga kanske inte väldigt tydligt står och tittar ner så här. Jo, en gång har jag faktiskt sett och frågat om den har tappat något. Faktiskt. Ja. Och då blir ju också det ett samtalsämne. Att den inte har gjort det. Eller jag börjar leta efter vad den har tappat. Och så har den inte tappat någonting. Och så. Jo, men jag tycker det är... herregud, livet är för kort. Vi alla kommer... Det är ett mirakel att vi alla är här. På riktigt. Vi har vunnit det största loppet någonsin allihopa. Det är helt stort. Det är 15 miljoner spermier i en sats. Ja. Och då att man är en av de här 15 miljonerna, det är helt otroligt. Ja. Att man klarade det. Ja, men alltså det är bara... Det är ju vinst. Fetaste racet ever har vi redan vunnit. Ja, alltså det är som att man får en trisslott gånger två. Och det har vi alla gjort. Så vi alla är ju unika på det sättet. Och jag tycker vi ska behandla varandra mer som bröder och systrar där ute. Och man får så otroligt mycket energi tillbaka av att vara trevlig. Men när du går runt fram och så pratar med folk lite överallt som det gör, som är supertrevligt. Men kan det inte bli att folk tror att du raggar på dem? Ja, men om de tror det, då kommer de få veta sen att det inte är så. Men jag är inte ofta så sjukt på att de liksom, behöver inte vara att de tror att jag raggar. Men du skiljer dig så himla mycket från mängden ändå. Och det gör ju ändå att de känner att du och jag connectar på ett sätt. Absolut. Så du vill bli min fru. Ja, precis. Nej, men det är många som, i alla fall, det öppnar en dörr för dem och de vill träffas mer kanske, eller åtminstone vara runt en mer. Ge något exempel på hur en sån här situation, hur den skulle kunna se ut. Igår var jag på väg och skulle gå handla och gick på min bakgård bakom, och då så ser jag en uteliggare, en rätt ung kille faktiskt, som står precis på innergården innanför våran mur, grind. Så han har på något sätt tagit sig in där han inte egentligen ska vara. Men jag skäller inte på honom för det. Han stör inte mig. Jag ser att han inte är på väg att göra någonting. Han står med sin packning där. Jag ska gå ut och han på en gång så här: jag ska bara packa om min packning här och börja förklara. Så jag säger, ja, jag gör det. Packa bra, bra. Packa på du bara, det är bra. Jag ska gå och handla lite mjöl. Och han sa, ja. Jag kommer snart tillbaka, för jag kommer gå samma väg tillbaka. Och när jag kommer tillbaka, då ser jag att det är ett galler ner till en källare. Då ser jag hur han håller på och hänger in i gallret och håller på så här innanför. Vilket lätt skulle kunna uppfattas som att han håller på att göra inbrott eller försöker öppna den här grinden på något sätt där inne. Jag vet inte om han försöker göra det, för låset är där, eller bara, så jag tittar bara ett tag och inspekterar vad han gör. Varpå han ser mig efter ett tag och vänder sig om och säger: jag försöker bara låna ett jack här inne för jag ska ladda min mobil. Han skulle inte göra något inbrott. Så istället för att jag dömer honom på en gång så bara är jag med honom i situationen. För jag vet inte vad han som sagt ska göra. Och han blir på en gång rädd att jag ska döma honom och tror att han ska göra inbrott. Varpå jag säger, det tycker jag du gör rätt i, för det är så jobbigt när mobilerna dör. Så ladda det och sen så får du lova mig att du är väldigt rädd om dig resten av dagen. Mm. Varpå han så här: Det ska jag lova att göra. Han var inte beredd på den. Och den tror jag också han tar med sig. Han blev inte utskälld där, utan han fick kärlek med sig istället. Fantastiskt. Och sen så ser jag på honom, vilket gör mig glad. Så jag går ju därifrån med ett leende också. Det där är fan strålande tips. Om du ska ge alla en liten tanke eller utmaning eller någonting man ska få med sig nu för att bli sexigare, snyggare,
hitta sin partner i sommar. Vad hade du sagt? Kolla upp. Upp med blicken. Säg hej till folk. Börja prata med dem i trånga utrymmen. Det är det. Ta en person till ett trångt utrymme. Bär den dit. Prata med den. Ja, nej men alltså på riktigt. Var leende när du pratar. Prova med att börja hälsa idag på folk som du möter ensam på en gata och säg hej hej eller tjena tjena. Tjena tjena är roligt. För folk svarar ofta samma som du säger. Om du säger hej hej så säger de hej hej. Eller säger du tjena tjena och säger de tjena. Här är de oftast med en tjena. Vad kan man säga? Kanske god dag brukar säga rymmen. Ja, god morgon, god morgon. Vill säga på morgonen när jag går ut och powerwalkar och möter folk. Men det går snabbt också. Ja. Ja, så man går förbi för de blir lite chockade att man hälsar. Så då blir det så här, god morgon, god morgon. Då är det god morgon. Så man hör dem ändå. Och så är de glada. Så börjar de att le. Jättebra. Så börja med dubbelhälsningar är bra. Dubbelhälsningar. Ja, tjena, tjena. God morgon, god morgon. God dag, god dag. Och så kan man säga hej då till folk också. Det är ännu roligare. Hur menar du? Om man sitter och hiss upp. Hej då. Tack för idag. Absolut. Absolut. Kul att ses då. Hej då. Ha en trevlig fortsatt dag. Ha en trevlig fortsatt dag. Och ge komplimanger. Ja. Det blir folk så otroligt glada för. Snygga byxor. Ja. Jag tror vi skulle säga snygga brön, men det får du inte säga. Snygg hand. Ja, men alltså gör det. Prova att ge komplimanger. Vad är den konstigaste komplimangen du har gett? Har du sagt det? Du, vilka fina tänder du har. De där ögonen var inte köpta på kiosken direkt. Nej. Alltså, det får bli fel ibland. Det spelar ingen roll. Nej. Så länge man försöker vara snäll i alla fall så... Är det snygg blus? Snygg. Snygg du året. Shit. Vilket hår. Nytt hår, eller? Skippa de här... har du plockat ner stjärnorna från himlen? Dina ögon är vackra, har du plockat ner. Skippa dem. Inga sådana. Kör bara på så här enkel... Plain. Rak. Och lite sådär, kan vara lite såhär förbifarten. Om man står och till exempel och ska beställa en drink eller någonting. Så står du bredvid mig. Då kan man såhär, shit, snygg kavaj. Svinsnygg, den där passar dig. Du behöver inte vara in their face Nej, hela tiden. Nej, jag förstår. Du bara, man snygg kavaj, skit, 17 starköl. Ja, men man behöver inte... pressa en människa in i en där. Man kan vara på väg, ta den här glas eller någonting och bara säga till kassörskan på ICA liksom, jävla snygg hår du var idag. Och precis när du ska gå så att inte hon behöver vara kvar länge. Hon inte behöver vara i situationen, men sen bara, oj, vem är det där? Vad intressant. Ja, så kommer hon bli kär i för sig. Det där är skitbra. Jag jobbade också på krogen förut. Mm. Men då kunde jag Café Opera. Och då flashigt. Stekigt. Nej, men då kunde jag ge drinkar till folk bara. Mm. Fast jag gav dem bara och gick. Ja. Jag bara, här får ni två drinkar. Och sen så gick jag bara. Och presenterade mig ingenting alls. Sen bara gick iväg. För då vet du, kommer ju de fundera på vem är det där, var det där. Eller att man bara gör dem glada. Eller att det kommer några nya till stan. Eller vad som helst. Ja, man bara ger så här två. Men sen så var de, hade inget syfte alls att fortsätta prata med dem. Nej. Och det är klockrent exempel på hur folk uppskattar när man gör någonting utan att du förväntar dig någonting tillbaka också. Så det jobbar jag jättemycket när jag har egna klubbar och jobbar när jag DJ-ar. Om jag är klubbardinna innan. Startade en klubb i Stockholm och så sa jag så här mitt på Stureplan ska vi vara trevliga. Alltså det här är ingen glass, så här ska inte vara drygt. Utan alla som kommer in ska vi hälsa på och säga hej och se dem. Det är jätteviktigt. Jag började med det dag ett när vi öppnade den klubben. Folk blir så chockade när de kommer in. Vad heter den? Det var på Anglais. Bara 101. Okay. En trappa upp. Och då när folk kommer in och man går och möter dem och säger hej, vad kul, välkomna. Och de såhär tjena, hej. Skeptiska. För att jag är trevlig. Tror att det är någon bakom jag hälsar på. För att de är inte vana med att man är trevlig. Och sen då när man kommer ut med några lite extra nötter, jordnötter. Här har ni lite jordnötter. Kul att ni är här liksom, visa det. Men sen när de går, då tar de det lilla steget innan och så här, hej då, nu går vi. Visar, de är glada. Och de kommer tillbaka. Skitkul att du kom hit. Jättebra input. Så jag ska börja med det redan nu. Jag ska gå ut på gatan och hälsa på dem på gatan. Ja. Stort tack att du kom hit, Camilla. Du har gjort dina naglar nu också. Ja. Snygga, de är helt nya. Ja, de är ganska nya. Satan snyggt. Nu måste jag också göra dem. Jag tänkte visa mina. Jo, men de är fina som de är. Nej, men jag har inte målat dem än. Jag ska göra det idag. Ha det bäst.
Stort tack att ni kollade. Prenumerera gärna på kanalen, tryck tumme upp. Hej då, söt ja. Mosa. Hur ser det ut så här? Är det skrev? Ja, precis. Så här. Precis, hur ser det ut? Hur långt ni kom?